Hur pumpar man då ett skräckhjul? Jo, det gäller att jag, nu tar jag framhjulet här som har en backspur för jag är lite mer komplicerad. Och så till så får ventilen på rätt ställe. Jag har plockat upp så ventilskyddet. Det finns en risk att den här rullar på ett håll och inte går tillbaka. Och därför så tar jag en skruvmejsel eller en tång som jag fick den här. Trycker in den här och håller den på plats. Så den inte kan fortsätta runt. Sen har vi en speciella pump. En framgaffelpump i mountain bikes. Väldigt smart för att den här gör så att den sliter kammaren när jag börjar skruva på den. Så ingenting kan pysa ut. Och därefter på sista varvet öppnar den med tiden. Det kan man också se på mätaren. Som är långt inne som är nu så visar den i detta fallet 6 bar. Då är det bara att ta och pumpa på. När det visar 7 bars tryck tar jag av den. Då stänger den först ventilen innan den släpper till luften. Skulle man ha tillgång till kompressor som går upp till 8 bar så kan man använda den istället. Det är lite enkelt här. Jag har bara handtaget med mig men det får visa hur det fungerar. Då bör man oftast ha 2 personer. Och då behöver vi inte ha trången här utan då håller den ena personen hjulet och munstycket. Och för på det och håller det på plats. Nu hör ni att det pöst lite och så blir det svårt att trycka på det. Den andra personen tar handtaget. Trycker upp trycket och när den kommit upp till 8 bar, 8, då är det dags för denna personen som står här att rycka. Då tappar man 1 bars tryck och det innebär att det är 7 bar kvar. Skulle man släppa detta handtaget först innan man rycker loss den, då är det cirka 3 bars tryck kvar. Så sätt på den, tryck upp den till 8, ryck den och släpp sen där.